Hej, jag heter Savita. Tack för att du tittar på mina videos. Jättefint. Många av oss är på den här resan nu. Att börja älska våra kroppar. Att förstå att vår kropp faktiskt är vacker. Precis som den är. Oavsett storlek, ålder. Vilken färg vi har, vilken form vi har. Det spelar liksom ingen roll. Du kan se skönhet i din egen kropp. Och du kan känna skönhet i din egen kropp framförallt. Egentligen, egentligen det handlar om. Att känna att du är vacker. Att känna att du är härlig. Att känna att du är smart. Att du är duktig. Att du är framgångsrik. Precis vad du vill känna. Just nu har det varit väldigt mycket fokus på kroppen. Hur man vill känna till sin egen kropp. Men det handlar ju om allting annat också. Och många kan tycka att man kanske börjar med kroppen. Men för mig är det mer tvärtom, att jag slutar med kroppen. Jag började en helt annan ände med andlighet, med själen, med mental träning. Kroppen, jag kommer ju från en... Från instruktörsträning, jag har haft en träningsanläggning till och med. Så jag kommer ju från det här fitness-tänket med spinning och aerobics och step-up. Boxning, så mycket kropp. Jag jobbade tidigt som coach och lärde mig NLP. Jag jobbade mycket med tankarna. Jag gick på det djupa med sårat inre barn, barndom, sorg. Förluster. Åkte till Indien. Kopplade upp mig på ännu mer av det andliga. Och det var framförallt där i Indien under en av de här andliga resorna, ska jag säga. Det andliga resor betyder att vi mediterade mycket. Bad och mediterade och gjorde ceremonier. Och jag minns väl en dag i Indien när jag bara kände att... jag förstod. Min förståelse är av livet att vi är här för att njuta av det. Det var min insikt att herregud, vi är här för att njuta. Vi är själar och vi har valt att forma oss i kroppar. För att genom kroppen kan vi använda sinnen. Våra sinnen. Och vi har valt att skapa en helt bedårande planet. Den vackraste av dem alla. Och vi har skapat oss själva till fulländning så att vi ska kunna vara här en lagom livstid, som själen tyckte, och uppleva all den prakt vi har skapat, inklusive vår egen, uppleva hur det är och känslor i relation till andra, förverkliga sig själv, bidra och skapa någonting större. Jag bara kände att det är därför vi är här, för att ha en fröjd helt enkelt. Sen förstod jag att jag kommer inte dit om jag inte tar med kroppen. Det spelar ingen roll hur andlig jag är om inte jag går och badar med mina barn på badstranden. Det spelar ingen roll hur andlig jag är om min skam gör att inte jag bidrar till världen genom att göra videoklipp. För att jag inte är trygg med mitt eget utseende. Jag tror... Att andlighet är att vi får vara som vi är. För att om jag tänker andlighet i större perspektiv, att jag själv som själ eller något gudomligt har skapat mig, då är jag ju redan fulländad, eller hur? Med både så kallade fel och brister, om det nu ens finns sådana. Men det är ju så som jag är skapat, det är så jag är ämnad att vara. Och kan jag anamma allt jag är och tillåta allt jag är? Kan vi tillåta varandra att få vara som vi är? Då sker något magiskt. Och sen råkar jag vara en sån person som älskar yoga, men jag älskar också glamour och glammighet. Bling. Jag tycker om att känna mig sensuell och sexig. Och någon annan tycker om att vandra i skogen med kängor och sova under bar himmel. Någon annan älskar att sitta vid pianot och klinka, och någon annan vill sitta vid trummorna i ett hårdrocksband. Det är det som är det vackra i det hela, att vi får vara som vi är.
Så därför känns det viktigt för mig att jobba med min skam till min kropp för att jag ska kunna släppa ut mig själv. Att jag ska kunna komma ut som den jag är. Att jag får vara jag med allt det jag är. Och jag vill inspirera dig att göra detsamma. Jag vill inspirera dig att komma ut som du är. Och om det börjar med din kropp, att du behöver bli bekväm i den, eller att du behöver ändra dina tankar, eller att du kanske anammar det andliga och ser att du har en mening, att du har en plats här på jorden, att den är fri för dig att kliva in i, ta för dig, njuta av. Det spelar ingen roll vilken väg vi kommer ifrån, men jag hoppas kunna inspirera till att du ska leva i din fulländning. För det betyder inte att du behöver bli någonting mer, någonting annat. Inte bli mindre heller. Tvärtom, släppa fram allt det som du är. Tillåta dig att vara du fullt ut. Som du ser ut i din kropp. Oavsett om det är celluliter eller rynkor. Släpp ut allt det du är i din personlighet. Oavsett om du skrattar för högt. Eller är en person som är blyg. Det spelar ingen roll. Våga vara du. Och håll inte tillbaka din smarthet. Om du är smart och vet lite bättre än de andra. Släpp fram det. Det är en gåva till världen. Det finns det här citatet om att det som vi är mest rädd för är inte vårt mörker, utan vi är faktiskt mest rädd kanske för vårt eget ljus och vår egen storhet och vår egen kraft. Och den kopplar du upp till när du står sann i dig själv.